Stort tack för att jag fick komma hit. Stort tack Riksantikvarieämbetet. Mitt namn är alltså Karin Nilsson och jag jobbar till vardags som verkställande ledamot heter det på stiftelsen Uppåkra arkeologiska center. En allmännyttig stiftelse med stiftare som Region Skåne, Lunds kommun, Staffanstorps kommun, Lunds stift, Uppåkra församling och Staffanstorps hus. Jag är inte arkeolog och jag vet att vi är en samling bland många arkeologer. Så det här tycker jag ska bli väldigt spännande för jag som internationell ekonom ska prata om arkeologi för er här. Där många är arkeologer, det tycker jag ska bli spännande. Jag bodde i Stockholm, träffade en skåning, flyttade till Skåne, köpte hus, hamnade i Staffanstorp. Och så berättade de för mig att där finns en fornlämning som heter Uppåkra. Och då sa jag, vad är det? Hur många av er här har varit på Uppåkra? Nej men, sena. Ni är en ovanlig församling som jag pratar för. Jag vill ändå lite kort bara berätta om vad Uppåkra är. Ligger mellan Lund och Malmö i Staffanstorps kommun. Och här hände någonting 1934. Man grävde och man skulle bygga ett svinahus och man insåg att här fanns nog någonting under jorden. Och det här surrades lite grann inne på arkeologiska institutioner vid Lunds universitet. Vad är det för någonting egentligen? Det var först på 90-talet sen som man detekterade ytan och man insåg att oj, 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 vad fanns egentligen här under? Det var ju ett ganska slående resultat och det är vad ni ser här. Det här är en metalldetektering av Uppåkra. För mig så är alla de här pluttarna helt fantastiska. Tänk att det gömmer sig under ytan så enormt mycket metallföremål på en så koncentrerad men väldigt stor yta. Ska vi jämföra den här ytan med någonting liknande så är det Gamla stan i Stockholm ungefär. 40-44 hektar stort. Nordens största bosättning under järnåldern. 100 före Kristus till 1000 efter Kristus. Vi har bland annat hittat då kulthuset, det här spännande huset, en fascinerande träkonstruktion som har stått mer eller mindre på samma plats, samma grundkonstruktion i över 700 år. När man pratar om liksom såna här vi firar så här många år så tänker jag det här kulthuset liksom 700 år, det är helt enormt. Man hade mycket kontakter med omvärlden, romarriket, norra Afrika, Mellanöstern. Alla de där kontakterna som kanske, om vi nu skulle säga en huvudstad, jag vet inte att ni kanske inte skulle säga det, men jag kan ju säga det. Behövde ha, det hade man här. Och det här tycker jag, alla de här unika föremålen representerar ju på något vis hela samhället. Och när jag då började här så tyckte jag att det här var jättespännande. Så sa jag, ja men okej, hur många år tar det innan vi har grävt ut det här? Ja, vi har grävt ut 0,2%. Så det är 99,8% kvar. Så 100 arkeologer kan gräva varje dag i 100 år. Det är en enorm potential av den här platsen. Som ekonom börjar man ju titta på marknadspotential och såna här saker. Men jag inser att vi måste tänka lite grann annorlunda här. Det första året som jag jobbade så åkte jag på en konferens till Rom kring digitalisering och kulturarv. Och där skulle man presentera sig och jag lite så här typiskt svenskt sa I'm representing a small archaeological site in south of Sweden called Uppåkra. Och då svarade en arkeologisk professor från Cambridge. Oh, Uppåkra! You mean the gold mine in south of Sweden? Där och då hände det någonting med mig. Vad är detta? Är det verkligen så stort? Men hur ska vi ta oss an det? Varför har ingen gjort något? Ja, men varför har det inte blivit större? Varför är det inte redan utgrävt? Varför? Det var 1000 frågor som vaknade in i mig och jag kände att hur ska vi egentligen göra här? Jag fick en ganska stort mått av ödmjukhet. Den här platsen måste vi hantera på ett väldigt fint och bra sätt.
2013 när jag började så hade vi 3000 besökare. Varför har vi inte flera hundratusen besökare? Jag återkommer till det, men en förklaring finns här. Välkommen till Uppåkra. Vi har en åker. Det här är egentligen vad ni ser när ni kommer till Uppåkra. Den här fantastiska, unika platsen där allt finns under våra fötter. Martin Widmark, en känd barnboksförfattare, har gått på Uppåkra. När han gick där och gick och funderade så, Karin, det viskar under fötterna. Och det tyckte jag var ett fantastiskt bra sätt att se på Uppåkra. Hur ska vi då ta oss an den här platsen? Jo, vi måste tänka nytt. Vi måste våga tänka annorlunda. Vi kan inte bara tänka på varför finns det inte mer ekonomiska medel för att gräva ut mer. Vi måste tänka på ett annat sätt. Och det gjorde vi, och vi gjorde vår hemläxa. Och det var att vi satte oss ner tillsammans i stiftelsen och skapade en ny vision. Vad vill vi bli på Uppåkra? Vi vill bli norra Europas mest internationella och gränslösa plats för arkeologi, relevant för nutiden och de många människorna. Smaka på den lite grann. Vi vill alltså att här ska finnas någonting som står i fokus, och det är en fantastisk historia. Nej, det är arkeologi. Och arkeologin ska jobba internationellt. Och den ska jobba gränslöst, precis så som Uppåkra var. Kontakter med hela omvärlden. Hur gör vi då detta? Jo, vi får ju tillsätta ett vetenskapligt råd, tänkte jag. För vid den här tiden så var vi två anställda. Det var jag och det var Sofia Winge som är arkeolog. Och hon jobbade 80% och jag jobbade halvtid. Vi behöver kompetens. Och vad behöver vi för kompetens? Jo, vi måste ju förmedla det här på ett så bra sätt som möjligt. Vi behöver ett vetenskapligt råd som såklart ska ha, arkeologer i sig, såklart. Men vi behöver också historiker. Och framförallt behöver vi forskare kring pedagogik. Hur kommer det sig liksom att barn ifrån Lund, när man går i skolan, inte vet att den här platsen finns 3 kilometer från där man bor? Vi måste in i läromedel. Vi måste också se utifrån det internationella, sa vi. Vilket också gjorde att i det här vetenskapliga rådet så har vi också representanter från utlandet. Bland annat en kvinna som forskar kring tingsplatser under vikingatiden. Från University of Highlands and Islands på Orkneyöarna. Vi har en tysk arkeolog som gräver i Danmark. För att tvinga oss att bli internationella och gränslösa. Vi pratar också om de som håller i vår visningsverksamhet. Vad ska de vara? Och jag sa till Sofia, ja men vi kan väl ha guider liksom, som vi lär om Uppåkra. Nej, sa hon. Vi måste vara arkeologer. Det är arkeologer, gärna som har varit och grävt på Uppåkra till och med. Ja, det fick vi ta tag i, och jag landade också in i den tanken, för att då har vi ett fokus på vetenskap och vi har ett fokus på arkeologin. Resultatet blev att vi förra året hade femdubblat vårt besöksantal med samma bemanning. Och vi har också byggt upp ett antal pedagogiska program. Vi hade inga resurser direkt, utan vi hade några lärare i ett mejlnätverk. Så en kväll så bad vi, snälla kan ni komma? Vi har liksom inga pengar sådär, men vi kan bjuda på kvällsmat. Kan ni bara hjälpa oss att börja bygga våra pedagogiska program? Det kom 40 lärare och de satt hos oss i 5 timmar. Och där började vår resa i hur ska vi pedagogiskt förmedla vetenskapligt den här platsen. 12 juli förra sommaren så höll Sofia en visning. Efteråt så kom hon in och sa, Karin, jag tror att det här är någon du ska träffa. Och det var Martin Widmark, barnboksförfattaren, som jag då inte kände till förutom att jag hade läst väldigt många Lasse-Maja-böcker såklart för mina barn hemma.
Han och jag började prata och han sa att det här är ju en fantastisk plats. Men när han såg vad vi ville göra, att vi ville sätta barnen. Barnen är de vi ska lämna vårt arv till. Vi måste sätta barnen i fokus. Och det här nappade Martin på. Och han har ju då i sin tur skrivit en bokserie som heter En halvdan viking. Jag vet inte hur många av er som har läst det. Har precis haft filmpremiär bland annat. Och det har kommit ut en ny bok den 23 oktober som heter Bland trälar och gudar. Det handlar om Halvdan och Meja. Halvdan kommer från Östbyn och Meja kommer från Västbyn. Och de ska egentligen inte leka tillsammans, men det gör de ju ändå. Vänskapen är ju gränslös. Och det som han gjorde då var att ta in en illustratör som var arkeolog för att det skulle bli så bra som möjligt. Och då sa han att till arkeologen Mats Wennehem, så frågade Martin, vart är detta då? Vad skulle det kunna vara? Ja, sa han, det skulle kunna vara Uppåkra och Lund. Så Meja kommer från Lund och Halvdan kommer från Uppåkra. Och i den här nya boken som heter Bland trälar och gudar så går just Halvdan och Meja förbi kulturhuset och smedjan på Uppåkra. Ett sätt att börja gestalta det här för barn. Hur gör vi då det här? Jo, vi skulle tänka nytt. Stackars Sofia hos oss då, som för några somrar sen så sa jag, men man måste ju få gräva när man är här. Vi har grävt ut 0,2%. Hur ska vi göra? Kan du inte bara göra en arkeologiskola? Jo, sa hon. Hur lång tid har jag på mig? Jag har 2 veckor. Och sen ska vi köra igång. Och hon, okej. Och så gjorde hon en arkeologiskola. Enkla planteringslådor. Vi tryckte ner 3D-printade fynd. Men vi sa, det här måste vi utveckla. Och i ungefär för ett år sedan så fick vi veta att Sparbanken Skåne, som ger mycket av sin avkastning tillbaka till samhället, valde att satsa ett stort projekt på att vi skulle kunna bygga en riktig arkeologiskola för barn på Uppåkra. Så den 4 september i år så hade vi premiär för en 1000 kvadratmeter stor arkeologiskola för barn. Och här, vad händer då här? Jo, barn gräver, men som riktiga arkeologer. Det vill säga man använder exakt de verktygen som arkeologer använder. Vi kan vittna redan nu om att de här tandborstarna som många av er kanske använder som arkeologer, det använder barnen också, och barnen fortsätter att använda tandborstarna, sina föräldrars tandborstar, när de kommer hem och går ut i sandlådan, vilket vi tycker är fantastiskt. Men de får också fylla i en arkeologisk rapport. De måste kritiskt granska källmaterialet. De måste själva dra slutsatser. Och det var där och då som jag började inse att, vänta nu här, jag är ekonom, men jag har ju blivit största fanen av yrkeskunskapen arkeologi. Du jobbar med alla dina sinnen. Du kan inte googla fram svar. Du lär dig att vara källkritisk, och jag blir helt såld på tanken. Så det här måste vi göra för barn. Och då planterade vi jord. Det finns säkert många av er som har en arkeologiskola, och vi planterade jord. Men så kom Martin Widmark tillbaka och så sa han, nej Karin, det där håller inte. Ni måste göra det på riktigt. Barnen måste få gräva på riktigt. Ja, men hur gör vi då det, tänkte vi. Ja, det fick ju bli på riktigt, såklart, eftersom Martin sa det. Så vi tar autentisk uppåkrajord som faktiskt arkeologerna har bearbetat, som vi sen lägger ner i de här planterings- eller de här arkeologiskolelådorna som ni såg här på förra bilden. Det här är alltså riktig uppåkrajord. Så vad händer då? Jo, såklart, vi planterar lite fynd. För att man ska kunna prata om kontext och pedagogik och samhället och så vidare. Men barnen hittar ju grejer. Här upp till höger så ser vi bland annat resten av en människoskalle. Ja, ni kanske själva grävt fram, många av er. Men det roliga här är att det är Edvin, 11 år, som har hittat den här. Och Edvin, han tog den här och så tittade han på våra arkeologer och så sa han, vad är det här ni har lagt ner? Ja, så det har inte vi lagt ner. Det är en människoskalle som du har hittat, resten av den.
Vad hände med Edvin? Edvin stelnade till. Han höll det lite mer försiktigt. Och sen kom 1000 frågor. Samma sak med Julia och Mohammed som hittar de där två små prickarna där nere. Det är nämligen vad man tror är glassmälta. Resterna av glasproduktion. Vilket har varit en ganska intressant fråga. Samtidigt hade vi seminariegrävningar från Lunds universitets arkeologiska institution. Och då när barnen hittade det här så hade vi arkeologerna där och kunde börja ställa frågor. Vad hände då? Nej, det var ju inte vi som förmedlade för barnen längre. Det var ju faktiskt barnen som förmedlade för oss vad de hade hittat. Och de utgick från sin arkeologiska rapport och de använde sin källkritik. Det där känner vi är väldigt spännande. Har vi då skapat den här Sparbanken Skånes arkeologiskola kommer möjliggöra att 5000 11-åringar per år under kommande 3 åren kommer att kunna bussas till Uppåkra och genomgå den här arkeologiskolan. 2 veckor innan vi ens hade lanserat skolan så var den fullbokad i höst. Så vi har redan haft 2500 barn, eller 11-åringar då bara, på Uppåkra. Och det som händer då, har vi skapat 5000 arkeologer per år som sen kommer söka in och så bli arkeolog och sådär? Nej, det kommer vi kanske inte göra. Jag tror att Julia, Mohammed och Edvin, de kommer minnas den här dagen i resten av sitt liv. Men det jag tror att vi har skapat, det är beskyddare av vår kulturmiljö. Har man själv varit med och bidragit till att lösa gåtorna på Uppåkra, vad är det första man gör då? Jo, man vill skydda Uppåkra. Man vill att Uppåkra ska behandlas väl, fornminnet. Tillgängliggöra det för barnen. Och vad får vi? Vad får arkeologiska forskningen? Jo, man får mer fyndmaterial som man faktiskt kan jobba med. Det känns som ett litet win-win i det hela. Några kilometer ifrån Uppåkra. Det här är en liten spännande bild som visar lite grann på hur lika Uppåkra var i form med det medeltida Lund. Tycker jag också är fascinerande. Varför man lägger ner någonting och så bygger man upp något likadant någon annanstans. Men det får väl bli föremål för en annan föredragning och det tror jag nog att en arkeolog ska hålla. Men upp till höger så ser ni att de just nu håller på i Lund att bygga en ny stadsdel som heter Brunnshög. Där håller man på att bygga 2 stycken forskningsanläggningar. Och mellan dem så ligger någonting som heter Science Village Scandinavia. Och det ska vara ett slags mellanrum. Man tror att till de här forskningsanläggningarna kommer det komma ungefär 6000 forskare varje år. Det här kommer bli jättestort. Jag kommer förklara vad ESS och Max 4 är, eller försöka förklara. Det som kommer hända här, jag träffade vd:n för Science Village Scandinavia, Ulrika Lindmark. Och så sa hon till mig, du Karin, sa hon, det finns 2 attraktioner av världsklass i Skåne, enligt mig. Det ena är Uppåkra och det andra är ESS, European Spallation Source. Vi måste sätta dem här ihop med varandra. Okej, det borde vi göra, men jag kände liksom, jag hade övat typ 5 gånger på att kunna uttala tituleringen på en av forskarna på Max 4 utan att lyckas. Och jag tänkte, hur ska vi kunna ha nytta och glädje av det här? Men när vi fick ge det lite grann tid så tror jag att vi kommer kunna lösa någonting spännande. Det här är framtidens forskning. Det handlar om Max 4 och det handlar om ESS. Och här ser ni en lite grann ovanifrån bild. Det runda närmast här är ESS och det runda längre bort är Max 4. Vad är då Max 4? Nu ska jag försöka förklara vad man ska göra i en spännande anläggning. Den har flera år på nacken men den är nybyggd sedan 2-3 år tillbaka. Och vad man jobbar då, man jobbar med elektroner. Och elektroner accelererar man upp
i en hastighet. Så att sen skickar man iväg dem i två runda ringar. Nu är det ju då återigen som sagt var jag som förklarar detta. Men det är ungefär så att man tar dem så går de runt väldigt snabbt i de här ringarna. Tillsätter man magneter så händer någonting. För då elektronerna tar en annan väg och då skapar det ett ljus, ett synkrotonljus. Och det är det som man också kallar för röntgen. Och i röntgen så kan man då se saker som man inte har kunnat se tidigare inom väldigt många områden. Detsamma gäller för ESS. ESS, hur många kände till Max 4? Är det någon som har varit där? Ja, det är några stycken som har varit där. ESS, är det någon som känner till det? Ja, det är lite fler. Det är ett europeiskt samarbetsprojekt. Det är alltså inte ett EU-projekt. Sverige och Danmark kan man säga tävlade om att få den här forskningsanläggningen. Mycket av skälet tror jag också kanske var för att man satte samman Max 4 och ESS på samma geografiska plats. Här jobbar man med neutroner. Neutroner som man krockar. Och när neutroner krockar så händer det också någonting. Man kan nämligen se saker som man inte riktigt har kunnat se tidigare. Det har funnits några stycken liknande såna här konstruktioner eller forskningsanläggningar. När denna står klar så kommer denna vara 5 gånger starkare än den som finns idag i USA. Här kommer ske helt ny forskning. Här kommer vi lösa väldigt många gåtor. Det här är de gåtorna som man tror att man kommer jobba med. Men det här är också lite grann typiskt. Va? Vi hittar miljö och vi hittar till exempel energi. Vi hittar lite som tracking, kolesterol, mycket medicinsteknik, forskning, nanoforskning och så vidare. Längst upp där till höger så hittade vi någonting som man kanske inte riktigt hade pratat så mycket om. Kulturarv. Vad är det man kan läsa ut i kulturarv i de här forskningsanläggningarna? Jo, det du kan mäta ut är helt ny data ur arkeologiska artefakter utan att förstöra föremålen i sig. Om jag ska försöka göra några jämförelser, ni vet så här italienska kaffebryggare som man ställer på spisen och puttrar och kokar och sådär. Använder man ett Max 4-ljus på det så ser man konturerna väldigt väl och så. Använder man ESS så ser man vattnet som kokar inne i kaffekokaren. Om ni då tänker er de här två bilderna tillsammans och så lägger ni det bakom kommunikationsartefakter, det vill säga fynd. Vad kan vi då hitta? Jo, vi kan hitta någonting fantastiskt. Vi kan mäta ut ny data. Mer kemiskt bestämma var saker kommer ifrån. Eller vart fynd kommer ifrån utifrån dess kemiska sammansättning till exempel. Man kan mäta ut en massa andra saker. Det mest kända som man brukar använda om man pratar om kulturarv är kanske det här att man har kunnat återskapa originalfärgerna i Van Gogh-tavlor till exempel. Men här kan man göra mycket, mycket mer utifrån de arkeologiska fynden som vi har. Och 7 kilometer därifrån så ligger då Uppåkra. Nordens största bosättning under järnåldern. Under 1000 år låg makten på Uppåkra. Då var vi ju tvungen att se hur skulle vi då göra det här som Ulrika ville, att få samman Uppåkra och ESS och sen då också Max 4 och Science Village. Jo, det är så här. Vi befinner oss mitt i Öresundsregionen mellan Malmö och Lund. Enligt EUs regler så är vi likväl på landsbygden. Så både ESS, Max 4 och Uppåkra ligger på landsbygden och då kan man söka EUs landsbygdsprogram, LIDER. Och det gjorde vi såklart. Och då sökte vi ett EU-projekt för att se hur skulle vi kunna jacka ihop de här två världarna. Och i det projektet så konstaterade vi att det gick ju faktiskt, det kunde ju vara väldigt spännande att ta faktiskt kulturarvsfynd och stoppa in liksom i världens främsta forskningsanläggning. Och så satt jag där hela tiden och gnydde lite bakom så här, åh, men det är ju barnen som ska göra detta. Tycker jag. Och det tyckte de också. Och vi började fundera lite grann på hur vi skulle göra det där. Och
vi hade då vår pedagogik lite grann som grund i vårt projekt när vi skulle bygga upp det här. Då skulle vi ta, när vi hade gjort det här projektet, så hörde de av sig ifrån EU. Och så sa man så här, hörni, vi har 2018 i kulturarvsåret i Europa. Och då har EU-kommissionen en stor kulturarvskonferens. Det hade man i mars i Bryssel. Med 3 EU-kommissionärer närvarande. Och man skulle då prata om framtidens projekt i Europa. Man ville prata om det faktum att man ville för något vis för att stärka den europeiska identiteten. Ge mer pengar till kulturarv i Europa. Och då ville man visa på exempel som faktiskt skulle kunna generera nytta. Och de hade fastnat för vårt projekt och sagt att vi bedömer att ni plus 3 projekt till är de som vi skulle vilja visa upp som de framtida projekten i Europa. Att våga ta kulturarv och gå in i naturvetenskapliga forskningsanläggningar och göra någonting med det. Så jag och Pia Kinnhult ifrån ESS, vi åkte till Bryssel. Och blev lite sådär omtumlande, och han som är direktör i kommissionen för forskning och innovation, han sa det i sin introduktion. Jag ser väldigt mycket fram emot att kolla på hur Uppåkra ska jobba med ESS. Och sen så efteråt så kom han fram och så sa han till mig att this is a great project, please take care of it. Då frågade jag honom lite grann vad det var han såg som var så spännande. Och då sa han, ja men jag tror att ni tänker rätt när ni gör det med barnen. Och vad är det då vi ska försöka göra med barnen? Jo, jag tänkte att jag skulle visa er en liten film. Och det är den filmen som jag visade i Bryssel. Något modifierad, men ungefär. Ska vi se om jag klickar. The journey starts here. Buried far below the surface in Uppåkra lies the remains of the largest Iron Age settlement in Northern Europe. Through the rich cultural layers, historical objects lie hidden. What if we could give these findings a voice? What could they tell us? What can future generations learn from them? During this journey through humanity, various historical findings are discovered by curious and enthusiastic primary school children. Using the most state-of-the-art research facility in the world, ESS and Max IV in Lund, the children perform interdisciplinary research combined with archaeological methodology. Together with their teachers, the children work together to reveal what lies hidden inside different historical objects. Advanced technology makes it possible to see the unseen and gain new insights about humanity and the evolution of our society. Conclusions that we cannot imagine today. Giving children the opportunity to become scientists inside one of the world's greatest research facilities, using findings from a unique historical archaeological site, will trigger their lust for science that will change the future for generations to come. This is a journey of knowledge, allowing children of today to travel back in history, reveal the past, understand the present, and maybe even create the future. Tack. Vi har ett ansvar. Måhända är det lite grann mamman i mig som pratar nu. Barnen kommer att ärva det som vi lämnar efter oss. Barnen måste få bli en del av det som vi faktiskt har idag. Barn har en kreativitet som vi saknar. Jag tror att barn och forskning är de två bästa match made in heaven man kan tänka sig.
att låta barnen själva bli forskare. Låt barnen göra forskarrapporter på de arkeologiska fynden som vi kan hitta. Använd den arkeologiska forskningen till detta. Skapa någonting, skapa en delaktighet. Vi har ett ansvar för att vi ska se till att våra barn tycker det är roligt med högre vetenskap. Jag vill att fler barn i Sverige ska studera på universitet. Och då tror jag att vi måste tillgängliggöra vetenskapen för våra barn. Och det här är någonting som vi vill göra på Uppåkra. Arkeologiskolan var ett sätt för oss att de faktiskt får börja jobba på riktigt som arkeologer. Hitta de riktiga fynden. Var med och skriva om historien. Det vill jag att de ska göra. När vi gräver ut Kungahallen på Uppåkra, jag förstår att de inte kan vara i schaktet. Jag har länsstyrelsen här fram som inte hade köpt det, kan jag säga. Men det är inte det som är grejen, men barnen ska vara där. Barnen ska ha kunskapen för att ta de här små delarna och sätta in i ett sammanhang. Så att de själva känner att de är med och kan källkritiskt skapa sin egen tolkning av vad som har hänt av historien. Ju mer vi tillgängliggör, desto mer tror jag att de kommer omfamna vårt arv. Och det är det som jag skulle vilja åstadkomma med det här projektet. Vi tar barnen på allvar. Vi tar forskningen på allvar. Och vi gör det på riktigt. Med riktiga fynd. Med det sagt så var jag färdig. Tack. Tack så jättemycket, Karin. Jag är rörd. Det känns som det var inte bara en bra föredragning, utan det var ett bra budskap och ett bra projekt. Ni ger utrymme och banar väg för våra framtida arkeologer och historiker. Och framförallt skyddare av vår kulturmiljö. Det är det jag ser framför mig. De framtida väktarna. Exakt. Härligt. Jag kan tänka mig att det har kommit in frågor, så jag tänkte vända mig till Nadja nu och höra. Ja, vi har absolut fått frågor, och vi börjar med en fråga som ställs så här. Hur ser det ut med intresset för Uppåkra vid skolor i kommuner utanför närområdet? Till exempel Ystad eller i Småland? Och med allmänhetens intresse, det här är två frågor, vi tar dem på en gång. Okay. Och med allmänhetens intresse utöver det sedan tidigare engagerade i arkeologi och kulturarv, undrar Daniel. Tack Daniel. Om vi börjar då med just hur jag ska attrahera barn ifrån Ystad och Småland. Jag kommer själv från Gnosjö i Småland, så jag får försöka attrahera dem kanske på att man har någon slags hemmavist. Nej, jag tror att det är så här att jag tror att vi kommer kunna attrahera. Sparbanken Skåne har ju som uppdrag i den här arkeologiskolan att man kör bussar barn ifrån olika delar av Skåne. Så det kommer liksom, för en skåning så är det långt mellan Malmö och Kristianstad. Men det kommer ändå liksom barn ifrån Kristianstad till Uppåkra. Det kommer från Tommelilla, från Simrishamn. På sikt skulle vi ju såklart vilja utveckla det här. Vi har märkt ett enormt intresse. Förra året så tog Sofia hos oss hand om 7000 barn närmare. Och jag tror att det här intresset bara kommer att öka. Och då har vi ju fortsatt grävt ut 0,2%. Men jag tror att det som skapar det här intresset, det är kanske att man får vara med och bidra. Jag tror att det är det. Allmänhetens intresse, om vi kommer till den frågan, det är ju det här att man vill ju vara med och göra det på riktigt. När vi har arkeologiskola så brukar jag säga att det brukar ibland uppstå konflikter. Och konflikterna brukar ofta vara att föräldrarna vill också gräva, inte bara barnen, när vi har familjevisningar. Men det här tror jag är någonting viktigt, och då pratar vi besöksdestinationsutveckling. Det är ju nästa steg i detta, att vi faktiskt kan ha arkeologiskola för vuxna, och jag tror att de gärna skulle vilja göra det om man faktiskt vet att man kan hitta riktiga fynd. Så jag tror att intresset kommer öka, och jag tror att man gör det för att man får vara med
Tack för det. Vi har fått en fråga som jag tror kanske är ställd med tanke också på vad Jenny pratade om igår. Om att hitta de där skärningspunkterna där kulturarvet blir extra intressant. Och frågan lyder, hur kan Uppåkra bidra till ett öppet samhällsklimat i ett växande främlingsfientligt Skåne? Här tror jag att rent generellt så tror jag det är så att kunskap ger makt. Och om vi ger barnen bra verktyg för att själva kritiskt källgranska, ge kunskap om Uppåkra som en kosmopolitisk plats under 1000 år. Vi följer under folkvandringstid, förromersk järnålder, vikingatid. Under hela den här tiden så hade Uppåkra makten. Och här finns liksom strömningar av människor och har funnits, och nu finns det också strömningar av människor. Jag tror att Uppåkra har en viktig roll att spela i det att vi kan ge de arkeologiska verktygen. Jag är tillbaka till kärleken för arkeologin lite grann. Att arkeologin gör att vi lär oss att vara källkritiska och inte... Om någon säger att ja, men Uppåkra var det här eller det här, var det svenska någonting. Nej, Sverige fanns ju inte ens. Det kan man lära sig om man har varit på Uppåkra. Jag tror att genom att jobba med historien så lär man sig källkritik, och då kan man också börja bygga sin egen bild av historien som baseras på kunskapen. Och om man dessutom då som 11-åring kan säga förresten, vi tog den här glassmältan till ESS- anläggningen och vi kunde ju faktiskt konstatera att den kemiska sammansättningen gjorde att det här glaset kom ju förmodligen inte från Uppåkra, det kom ju faktiskt från, ja, och så är vi inne i någonting som jag tror kan skapa en förändring. Men makten ligger i kunskap, och kunskap, det är det vi vill, och den arkeologiska verktyget uppmuntrar till att själv skapa sig kunskap. Vi har en fråga till dig, Karin, och den lyder: har ni sett någon effekt på intresset för kulturarv bland barnen som varit delaktiga? Ja, det har vi ju sett. Dels kanske att många av barnen som kanske har varit i arkeologiskolan kommer tillbaka i vår sommarverksamhet och liksom vill gräva tillsammans med sina föräldrar. Det är väl ett sätt. Jag skulle gärna vilja se lite följdforskning på vårt projekt och se liksom vad händer med de här barnen. Vi håller just nu på, eftersom vi precis har startat arkeologiskolan, så vill vi kunna att barnen ska kunna följa liksom de resultaten som de har kommit fram till. Och det hade varit intressant att göra följdforskning på det, så att jag får ju nästan återkomma om något år eller två liksom och se om det har haft någon effekt. Men jag tror och hoppas det. Det har kommit in ytterligare en fråga som jag tycker vi hinner med här innan lunchen. Och det är ställt till dig, Karin. Vet du hur möjligheterna ser ut för andra institutioner, museer och så vidare, att jobba med forskningsanläggningen? Jobba just med, det står bara forskningsanläggningar. Ja, eller... Ja. Ja. Alltså, jobba på i marknadsföring och sälj in er själva liksom. Jag försökte ju, när jag träffade... Nu hade jag ju tur att Ulrika Lindmark då var väldigt historiskt intresserad. Men jag tror ju, vi får ju bara slå näven i bordet och säga att kulturarvsforskningen är precis lika viktig. Viktig pusselbit kopplat till den europeiska identiteten, kanske identiteten i människan, och säga att det är vi som kan leverera det. Nu får ni liksom jobba in kulturarvsfrågorna i de här forskningsanläggningarna. Ibland så kan man vänta på att saker ska hända, men ibland får man väl bara ta sakerna i egna händer och sälja in att det här är liksom det bästa. Det här måste ni köpa liksom, och tillgängliggöra det. Och sen tror jag ju att det finns en slags... Det finns ett slags mervärde i att när man då gör det här projektet som vi har, så pratar du om historia, arkeologi, men du pratar ju även om naturvetenskap. Vi kan även komma in säkert på olika humanioraämnen i skolan och sådär. Och då totalt sett så tycker jag ju att alla de här sakerna gör ju att lärarkåren kan se en väldigt stor nytta
med kulturarvsinstitutioner om man väljer att använda det, för då berör vi flera stycken ämnesområden som kan komplettera och jobba med betyg i skolan och så. Så vi jobbar väldigt mycket kring pedagogiken, kring lärarna. Vi har alltid en referensgrupp med lärare och barn. Vi har en Uppåkraskola som ligger väldigt nära oss bland annat. De börjar vara jättetrötta på arkeologiskolan, de barnen, för de har ju grävt så många gånger. Men det är också en kritisk massa som man kan jobba med och tillsammans med lärarna och säga hur kan vi liksom utveckla här på ett sätt. Och om vi då kopplar tillbaka till forskningsanläggningarna, om vi då kan visa på det större uppdraget att forskningsanläggningarna faktiskt kan synliggöras. Om en 11-åring kommer hem och förklarar vad de har mätt ut för naturvetenskaplig data i ett kulturarvsföremål på en forskningsanläggning som föräldrarna inte själva fattar vad den sysslar med, då har man ju skapat någonting. Forskningsanläggningarna tror jag kämpar med det här, att göra forskningen så pass greppbar så att många kan förstå den. Det tror jag är en utmaning för ESS och Max 4. Och då har jag sagt, ja men jag har flera tusen barn som jag kan liksom försöka, vi kan försöka tillgängliggöra. Vi skapar någon slags win-win här. Det tror jag. Mm. Tack Karin. Jag tror att Riksantikvarieämbetet kanske har en uppgift att bearbeta Max 4 och ESS för branschen. Kom till Skåne så ska jag introducera er. Ja. Evelina och Karin, tack så hemskt mycket. Tack. Tack Karin. Tack.